Vi satt en kväll och pratade greven, plast och jag. Vi grundade med groggen och hade det ganska bra. Vi hade blivit gamla, ja nästan 100 år. Och vi satt som vi alltid hade gjort och följde gamla spår. Vi talade om Sverige som är landet där vi bor. Där alla har det bra och där ingen blir för stor. Och varje fredag kväll tjuter varulven i stan. Och han springer längs trottoaren och vädrar ut sitt hat. Och greven lutar sig tillbaks och tänder en cigarett. Han försöker få något sagt, men det är inte så lätt. För han ser så onda vyer i en öken utan slut. Där ingen är tillsammans och hjälps åt att hitta ut.